Hej allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning. Och idag ska vi öppna någonting som jag är väldigt taggad på. Det är nämligen Mantles adventskalender. Och de har i år släppt sin första adventskalender någonsin. Och det är en 5-luckors adventskalender. En alltså för varje advent och sen julafton. Och jag är så taggad, ni vet att jag älskar Mantle. Och den här videon får vi säga är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Mantle. För att jag kommer jobba med Mantle lite framöver, så att jag vill att ni ska veta att jag har fått den här utav Mantle och jag är så taggad. Jag älskar att jobba med Mantle. Det finns flera stycken tidigare videor på min YouTube-kanal där jag bland annat recenserar alla produkter som Mantle har. Och ja, jag är skittaggad på att köpa den här. Mantle är ett CBD-märke, det är svenskt och kvinnoägt och det är ett helt fantastiskt märke och det vet ni redan att jag tycker. Mantle är ju dock ganska dyrt, eller snarare, det är väldigt premiumprodukter som är väldigt lyxiga. Och ibland kan det vara svårt att avgöra vart man vill börja och då är ett sånt här litet kit absolut perfektion att börja med. Och jag har ju mina absoluta favorit från Mantle och jag har testat, jag tror allting ifrån märket. Jag kan också säga det att i mitt lilla paket så fick jag också deras nya The Rebound serum som precis har släppts. Och det här är deras peptidserum. Och jag är så taggad, jag har inte testat den. Som sagt, det kom för en minut sedan innan jag spelade in den här videon. Och jag är så taggad, den ska verkligen jobba på att bygga upp huden, vilket jag är så taggad på. Men vi ska fokusera idag på adventskalendern. Och den ser ut då så här. Väldigt Mantle, alltså väldigt neutralt, härligt, snyggt, klassiskt, I love it. Och jag är så taggad. Den här kalendern kommer jag att lämna länk till nedanför och all information som ni behöver för att handla eran egna Mantle adventskalender. Och jag vet att det är så många av er som vill testa Mantle och det här är ju då ett perfekt tillfälle att göra så. Så jag är mycket glad att få öppna den här i samarbete med lilla Mantle. Så, låt oss hoppa in i den här videon hörni. Jag är så taggad. Lucka nummer ett i Mantles adventskalender 2022 alltså. Och den första de någonsin har släppt. Lucka nummer ett. Och som sagt, jag är ganska säker på att det är 5 stycken fullstorlekar i den här. Och tanken är då att man ska öppna dem varje advent. Det kan bli lite mycket. Oh, I'm so excited. Det kan bli lite mycket och öppna 24 luckor, vilket jag vet att många av er tycker. Så att det finns många såna här bra kalendrar med 4 eller 5 luckor och jag gillar verkligen det. I första luckan så kommer en av mina absoluta favoritprodukter ifrån Mantle. Punkt. Och det är deras Calm Balm. Och om ni inte har testat Calm Balm någon gång, då är det definitivt här ni ska börja. Jag har, jag ska se, jag ska ha en liten sax så att jag kan plombera upp dem och visa er. Jag har så många favoriter från Mantle, men det här är en produkt, om jag får få upp den, som jag inte skulle kunna tänka mig att leva utan. Jag vet inte ens hur jag levde livet innan den här produkten. Det här är alltså lilla borken och det är en multiprodukt utan dess like. Framförallt så är den fenomenal som läppbalsam, men den funkar också jättebra på torra fläckar, på nagelband. Verkligen en dunder, vad ska man säga, multiprodukt. Och det är som ett lite tjockare balm här i. Och den är så lugnande och återfuktande. Och jag älskar The Calm Balm. Så det är det första, absolut fenomenal grej att ha med i första luckan från Mantle. Vi ska hoppa vidare till lucka nummer 2. Nu ska vi se här. Om jag bara kan få upp den här. Herregud. Det är inte lätt nu hörni. Jag börjar bli helt till mig till dessa kalendrar hela tiden. Och Mantle, alltså jag kan inte förstå att de släpper en adventskalender. Det gör mig så glad. Oh! Det här är en produkt som de släppte tror jag i somras. Eller i våras kanske. Och jag har använt den hela sommaren. Har ni varit med när jag har vloggat lite så tidigare i somras och sådär, så har ni sett den här en hel del. Det här är The Afterglow. Och det är deras bodyolja med skimmer i. Som ni ser så är den ju då, jag ska skaka lite till, skimrig på insidan. Och det är som en torrolja. Mjukgörande. Ger jättemycket lyster och man kan ha den på hela kroppen. Jag älskade hela sommaren att ha den här på benen. Och nu på senaste har jag använt den mycket på mitt dekolletage och på armarna och så. Absolut ljuvlig. Det är en väldigt, väldigt lätt och som sagt mer av en torr olja. Alltså inte en klibbig och klabbig olja, utan den sjunker in väldigt fint och håller sig torr på huden. Och ger inga fläckar på kläder. Vilket är absolut fenomenalt. Okej. Lucka nummer 3. Låt oss se vad som är i lucka nummer 3. Oh,
en av deras nyaste produkter. Det här är The Pussy Smooch. Och det här är ett Moisturizing CBD Pussy Balm. Och det låter ju lite brutalt kan jag tycka. Men det här är en av deras senaste släpp. Och nu när jag tänker efter, jag har ju faktiskt inte hunnit testa de här än. De släppte 3 stycken produkter som är mer av en intimvård. Och det här är alltså ett intim balm som du kan använda på känsligare delar utav din kropp, inte bara där nere och inte bara om du är kvinna liksom, utan det ska bli en, det är en superbra produkt. Jag vet att det är jättemånga som tycker om den, eller jag vet inte om den är superbra, men jag har inte testat den än, men jag kommer göra det. Det kommer komma en recension på de här, men det är alltså, den ska vara jättebra för rodnader, irritationer där nere, torra slemhinnor, alltså you name it. Och intimvård är ingenting som alla behöver, men jag tror att det är många fler som behöver det än vad man tror. So I'm excited about that. Jag hade inte förväntat mig en av deras absolut nyaste produkter faktiskt i den här. Jag hade inga direkta tankar på vad som skulle vara i den, men jag trodde nog inte att några av deras nyaste släpp skulle vara med. Lucka nummer 4 då, se om vi får ut den. Åh gud, jag blir helt till mig av det här. Den absolut bästa produkten som Mantle har, punkt slut, jag tar gift på det. Det här är The Dream Mask, 75 ml dröm. Det här är en ansiktsmask som också går att använda för att få upp den här plomberingen, som du också kan använda som en nattkräm, det gör jag hela tiden. Du kan lägga som ett tjockare lager, som en återfuktande och uppbyggnadsba, eller vet du det, för att bygga upp din hud, ansiktsmask eller kräm och så. Den har bakuchol, vitamin E, niacinamid. Nej men alltså, Dream Masken är, det var det jag sa när jag sa att det finns 2 produkter som jag står bakom Mantle 100%. Det är ju The Calm Balm och Dream Mask. Och det var 2 av de första produkterna de släppte. Och den är helt ljuvlig. Alltså det är så sjukt vad den är härlig och god. Man blir så återfuktad och massa lyster och absolut ljuvlig. Alltså jag kan inte säga någonting annat än att den är sjukt trevlig. Och som sagt, den här och The Calm Balm, My goodness, vad de är bra. Aj, de är så bra. Okej, 4 så roliga produkter. Då ska vi se vad vi ska få gotta oss i på sista luckan då till julafton. Vilket value pack. Och i den sista så är det deras wow serum. Det är alltså deras andra serum. De släppte ju glow serumet som är oljebaserade serumet tillsammans med Calm Balm och Dream Masken först, och sen har de släppt The Wow Serum och sen den här som jag pratade om som inte ingår men som jag fick i paketet, The Rebound Serum. Och Wow Serumet är ett vitamin C och CBD elixir, beskriver de det då. Det är alltså vitamin C, man får jättemycket lyster, jobbar mot mot pigmenteringar och håller huden spänstig, lystergiven, jämn, jobbar med allt möjligt och det är också väldigt väldigt återfuktande. Så det var ju kul. Jag trodde att de skulle ha glow serumet i sista, och jag tänker att många har nog testat glow serumet i det här laget, så jag är jätteglad att de har med wow serumet framför glow serumet, just för att jag tror att många redan har testat glow serumet. Men det är alltså deras vitamin C serum som är sjukt bra. Alla de här 4-5 produkterna, förlåt, är ju i full storlek och värdet är riktigt bra tycker jag, och det här är ju ett riktigt härligt value kit för en adventskalender. Så vill ni ha en dunder, och då menar jag dunderlyxig hudvårdsadventskalender i december, då är det 100% det här ni ska vara. Det här kommer också bli en fruktansvärt bra julklapp om du behöver en bra julklapp till din partner, en förälder, en vän, så är det här liksom lyx on a stick. Så jag kommer länka den här nedanför givetvis om ni är sugna på handlaren, och glöm inte bort att kika på Mantles hemsida för de har ju så mycket bra produkter. Jag kan också här nedanför länka min förra video jag gjorde här på YouTube, där jag pratar om alla produkter Mantle någonsin har släppt, så kan ni höra mer ingående vad ni tycker om produkterna. Sen har jag också flera stycken små reels och så på min Instagram tillsammans med rekommendationer i höjdpunkter på Instagram. Så missa inte
Mantle alltså, ni ska inte sova på det märket. Inom kort så kommer Mantle att vara så jävla stort och populärt världen över. Och det är så jävla coolt att det är ett svenskt märke som är så innovativt och så himla drivet med så mycket duktiga kvinnor bakom rodret. Det är så roligt, superfin kalender. Supertacksam att få jobba med Mantle i den här videon. Och som sagt, glöm inte bort att handla den här nedanför om ni är sugna. Ha en jättebra dag, tack för att du tittar på den här videon. Och glöm för tusan inte bort att prenumerera, så syns vi igen snart. Hej då!